Hej på er och välkomna tillbaka till min kanal. Det är ett litet tag sedan jag spelar in en vanlig video, för just nu så öppnar jag extremt mycket adventskalendrar på min kanal och det vet ni om. Men jag måste riva in i det här. Det här är märket Flair och det här är Kicks nya borstmärke. Och de här penslarna ska tydligen vara galet bra. Jag har fått hem skickat, så jag inte köpt dem här själv, en massa penslar. Jag fick egentligen de här innan lansering och allting, men ni vet livet, och sen kom alla adventskalendrar och det där har ju bara fortsatt att eskalera. Så jag tänkte att vi skulle testa de här penslarna idag, och jag börjar väl plocka upp dem ur den här lilla påsen, så vi kan gå igenom dem. Jag har inte ens tittat på dem, så pass är det. Jag ser också ut att ha fått en liten, jag har inte ens läst den här noten, jag ber så mycket om ursäkt, men alltså ja, så är det i alla fall. It is what it is. Den första produkten som jag har den här då är deras Super Soft Blending Sponge. Om ni har följt mig länge så vet ni att Kicks Beautys Blending Sponge är en av mina absoluta favoriter. Så det här blir jättekul att testa. Det här är alltså då från Flair, allting är från Flair. Jag vet inte om man säger Flair eller Flair eller så. Sedan är det i alla fall en Tapered Blending Brush. De kommer i de här jättesöta små väskorna, men jag då som inte kommer använda dem på något vis, det blir ju givetvis då kanske inte den det bästa liksom, men man kan ta ut allting så att man kan använda dem här igen. Jag ska se om det är någon i min närhet som vill ha dem till penskrin eller whatever, för att det är onödigt att slänga, men vi får se. Så här ser alltså första penseln ut. Oh, jag gillar inte att det är lim på dem. Då kommer man behöva plocka bort limkluttar på allihopa. De liksom satt fast i själva förpackningen. Det är lite så här, jag fattar att det ska vara estetiskt fint, men stör mig i alla fall. Det här ser ut att vara en jättefin, vad mjuk blending brush i alla fall. De ser super fina ut. Det är plasthandtag med en metall, vad heter det? Metalldetalj och väldigt mjuka strån. Och det här är alltså 301 tapered blending. Jag kommer visa allihopa sen när jag använder dem givetvis. Men jag vill ju visa dem då såklart för er. Det här är detailed blending brush, en lite mindre blending brush. Jag vet inte, den är ganska hård, men kan nog vara rätt trevlig när man gör cut creases och så. Spännande. Sedan har jag också deras fluffy brush for application of eyeshadow. Tapered, eller eyeshadow brush heter bara den här förresten. Jag läste något fel. Limmet måste vi ta bort direkt, annars kommer jag att få juck. Okej, det här är en sån här variant som jag älskar på senaste. Den är fluffig nog att den kan blända lite grann, men inte så fluffig att det blir en blending brush, utan det är mer man kan packa på allting. Vilket lovande. De känns väldigt bra. Gör de. Det här är Duo Brow Brush. Och det här är alltså en, den här ser asfin ut. Ni vet ju att jag har öppnat Kicks Beautys adventskalender redan, och då fick vi faktiskt en sån här i den, men jag har inte testat den. Den här ser jättebra ut, bra liten spoolie som verkligen är tät, och en väldigt platt och liten pensel, men den är ganska bred, så att jag tror att den här går ganska smidigt att göra bryn med. Spännande. Nu kommer vi till lite ansiktspenslar. Det här är Angled Cheek Brush. Den här kan man ju använda då till allt möjligt, som solpuder, rouge etc, puder, alltså allting. Det här är ju verkligen en multifunktionell liten pensel, tror jag. Alltså de här limkluttarna döda mig nu. Och jävlar vad mjuk. Jävlar vad mjuk. De här är helt galet mjuka, hörni. Vad är hårstråna gjorda av? Nu ska vi se här. 100% veganskt, det är ju bra. FCC paper. Det är återvunnen aluminium och plasthandtag, jättebra. Reusable och recyclable packaging, okej. Jag ville veta exakt vilket material de här var gjorda av. Men det står kanske i min lilla infobox, vi får se. Det här är i alla fall Buffing Foundation Brush. Vi ska se. Också det här satanslimmet. Alltså jag förstår ju det, det ska ju vara fint i de där små. Okej, den här får vi nog definitivt testa också. Så jävla snygga. Och någonting som jag ser direkt då är, jag tror att de har färgkoordinerat dem, vilket som är tänkt till puder, vilka som är tänkt till flytande produkter och så. Det känns som det. Och till exempel här på ögonskuggpennorna, eller ögonskuggpenslarna är gråa och bryngrejen är lila.
Gud, det har inte jag tänkt på, jättefint. Den här är jag taggad på. Den här har jag sett överallt på sociala medier. Och det här är highlighterpenseln. Det här är Precision Highlighter Brush. Och den här ska få fluffa till sig lite grann, men den är så mjuk. Och jag hoppas att den här kommer att ersätta gammal favorit med highlighterpenseln. För jag saknar verkligen en ny bra som jag skulle kunna rekommendera till er. Jag har några penslar som jag tycker helt ok och bra om. Men den här är så himla bra pris. Flair är så himla trevligt i priset. Senare är det en foundation och concealer brush. Och jag kan visa er den här, men jag tror faktiskt inte att jag kommer ha den här kvar. För det här är inte en typ av pensel som jag tycker om. Det här är också Lux Duo Brush for Application of Base Products. Och som ni ser är det här då en... slängde lite på marken. En dubbelsidig brush, och jag vet aldrig hur jag ska förvara de här. Jag förstår om man har en necessär, man lägger i penslarna etc. Men jag har ju alla mina penslar stående här. Och jag har jättesvårt att... åh vad mjuk den är dock. Fuck it, jag har ju fått den gratis. Jag är ledsen. Det är någon i min närhet som får den sen ifall att jag inte liksom vill använda den. Men det är i alla fall en foundation och concealer brush. Den ser skit nice ut. Jag tror att den här är kanon och jag lägger concealer och så med. Så himla mjuka alltså. Så det här är alltså de penslarna som jag har fått hem. Jag antar att det finns fler. Men jag har inte sett så jättemånga fler på... Jag saknar en platt pensel. Alltså en påpackningspensel liksom. Men jag antar att det kanske finns fler. Och lilla svampen då. Nu har vi haft en jättelång genomgång. Sorry, men it is what it is. De ser svinfina ut. Jag tänker att vi börjar att applicera sminket och testa penslarna. Helt enkelt. Okej, nu har det hänt lite bakom kulisserna. För det första var jag och blötte svampen. Den ser jättemjuk och följsam ut. Jag ser jättemycket fram emot att testa den. Så den stoppar jag här någonstans. Nu ska vi se. Uppe på min högtalare där kanske. Sen så satt jag lite och läste den här. Det här är alltså kanske ingenting som kommer till, som finns att kolla i butiken. Utan det här är det som kom i presspåsen då. Jag tror att jag har fått det här som heter Starter Kit. Eller kanske inte. Det finns i alla fall någonting som heter Starter Kit. Där det finns då, jag antar att de säljs så. Sedan har de 5 stycken olika svampar. Och jag fick en svamp i, jag ska se om jag kan se den här bredvid mig. Nej, jag kunde inte det. Jag fick en svamp i Kix Beauty, jag är ledsen, eller Kix kalendern. Men jag vet inte om det var nog inte den här tror jag. Så det finns väldigt många olika sådana. Det finns också enormt mycket olika penslar. Alltså, så mycket olika penslar som man kan kika på. Så jag får definitivt, om jag tycker om de här så får vi definitivt ta en sväng till Kix och kika på det här. Jag älskar ju att testa penslar så det ska bli jättekul. Angående håret så står det här bara att Flair makeup brushes are all handmade and it's made of high quality synthetic hair. The hair is developed to mimic the waviness och flexibility of natural hair without using actual animal hair. Förstår du? Så det står inte exakt vilket material som det är gjort av liksom. Men hela, allt är återvunnet då. Både plasten och plåten här då. Eller vad man ska säga. Ja, så vi får se, the barrel liksom. Jag tänker att vi kör igång. Jag kommer inte ha någon jättetung ögonmakeup idag. För att jag har haft en vagel och vågar inte riktigt ha det på mig så himla mycket. Men jag tänker att vi ska lägga allting från början i alla fall. Och jag tänker att vi för en gångs skull börjar med lite bas idag. Och då är det de här 4 penslarna som jag kommer att testa. Så jag kommer börja med den här som är dubbelsidig då. Och lägga, vad heter det? Primer med. Det spelar egentligen ingen roll vad jag använder för produkter idag. Men jag kommer använda lite som ligger framme och som jag tycker väldigt mycket om. Jag börjar med Smashbox. Den är strax slut. Det här är min absoluta favoritprimer. Det här är Smashbox Primerizer. Fantastiskt bra. Och sen den brukar jag applicera med händerna. Men eftersom jag vill testa så många av penslarna idag, så kommer jag göra det med den här dubbelsidiga. Oj, jäklar vad mjuk. Alltså ibland applicerar jag primer med, eller med pensel och svamp och så också. Det är bara det behöver man inte göra. Men jag har ju ofta ganska långa naglar. Eller i min mening ganska långa. Så ibland tycker jag inte om att använda händerna så mycket. Åh, älskar den här primern. Jättemjuk pensel. Det kan man ju inte bråka om. Helt klart. Jag bara lägger primern överallt. Det här är ju en väldigt, väldigt återfuktande primer.
Så jag brukar låta den sjunka in lite grann innan nästa. Och det blir då perfekt, tänker jag, mot vad vi ska använda. Och återigen, jag använder en foundation som ligger här framme, som jag använt väldigt mycket på senaste. Och det här är Makeup Stores nyaste foundation. Ni ser att den, alltså jag har använt det så mycket. Det här är Makeup Stores Velvet Foundation. Och jag häller ut lite på handen, för vi ska använda då både svampen, tänkte jag, och foundationborsten. Och det här, jag tror att jag börjar med foundationborsten. Det här är Buffing Foundation Brush 106. Ganska hårt kompakt, men väldigt, väldigt mjuk. Så jag kommer helt enkelt ta lite ifrån handen här och smeta på. Oj, vad mjuk. Den fördelar produkten jättefint. Ser inte ut att suga åt sig jättemycket produkt. Verkligen supervacker. Det lämnar ingen typ utav, jag måste nästan ha en lite närmare spegel. Lämnar inga direkta streck, för att den är så mjuk liksom. Eller ja, kanske lite förresten. Speciellt så här kanske runt munnen lite grann. Nu är jag väldigt, väldigt torr, eftersom jag har undvikit lite hudvård och så, eftersom jag har haft problem med ögat. Så är jag lite torrare än vanligt. Men jag jobbar in i den här, så får ni se. Okej, så foundationborsten får full poäng. Superlätt att hålla i. Jag gillar längden. Jag gillar inte sminkborstar som är för långa, men inte heller om de är för korta. Utan jag vill kunna hålla dem bekvämt och balansera. Beroende på vad jag vill ha för resultat, så håller jag olika långt. Och den här vill jag gärna ha lite fulltäckande då. Så den här håller jag ganska nära huden, så att det verkligen buffar in i huden då. Men jättetrevlig foundationborste. Jag vet inte riktigt pris... pointsen på de här flärborstarna. Jag kanske bryter in det i bild där jag pratar om dem, eller så skriver jag allt sånt där nere. Oavsett så kommer jag lämna reklamlänkar till varenda liten pensel, och kanske sminket också ifall ni var sugen på någonting, här nedanför. Så kan ni kika på det. Även om ni inte vill handla, så kan ni klicka på länkarna och kika på produkten liksom. Men den här ser jättefin ut. Wow, verkligen, jag älskar den här foundation också. Jag tycker den är så fin. Mycket bra betyg, jag tror att jag skulle älska den här till cream contour. Jag kanske plockar fram en sån sen och testar den med. Jag fortsätter med foundationen som är här på min hand, och jag kommer dutta min beauty, eller den här nya svampen då, direkt på, för att se hur mycket svampen. Lite hårdare än vad jag hade önskat. Vad hette den här? Nu ska vi se. Super soft blending sponge. Den är onekligen mjuk, men jag använde precis ungefär lika mycket som jag hade hela den sidan. Det gjorde jag precis på svampen. Och jag gjorde det här med flit, för att min favoritsvamp, som faktiskt också är från Makeup Store, den ser ut så här, nu är den bara en skitig här då, och inte blöt då. Den suger nästan inte åt sig någon produkt överhuvudtaget, samtidigt som den är sjukt, sjukt mjuk och håller grymt länge. Halva satte jag halsen någonting. Halva grejen med en svamp är ju givetvis att det ska bli en flawless finish, men att det också ska vara enkelt att applicera och att det ska bli flawless liksom. Och den är väldigt, väldigt mjuk och väldigt tacksam att jobba med. Det ska bli kul att se hur den här, hur den, vad heter det, rengör sen. Inte missa runt min stora näsa. Se om den går att få rent liksom. Okej, så svampen då, den suger inte in några jättemycket större mängder än en annan svamp, det vill jag absolut inte säga. Men min absoluta favorit, som jag givetvis sätter den emot, suger inte in så här mycket produkt. Det betyder inte att den här suger in mycket. Jag är taggad på att testa de andra svamparna, för den här känns ändå inte, alltså H&M, eller förlåt, H&M Beauty, Kix Beauty egna. Jag ska se om jag har den här. Här har jag en som också är skitig. Den är en av marknadens bästa, tycker jag. Speciellt för priset, den är helt galet bra. Eller var helt galet bra. Men nu kommer det ju inte, alltså, varför? Fan. Jag hoppas att någon av de andra är precis samma typ av svamp som den var, för den är ju helt fantastisk. Med det sagt, superhärlig, supergod på alla sätt och vis. Jag kommer sätta lite concealer också.
Jag kommer applicera concealer med svampen. Men ni får höra vad jag tycker. Annars blir den här videon jättelång. Det ska ju inte vara en tutorial liksom, utan bara hur de funkar. Så jag lägger bara på lite concealer i mitten av mitt ansikte. Jag lägger också lite på locken, eftersom jag inte ska ha någon direkt ögonskugga idag. Bara testa penslarna lite. Så behöver jag inte köra någon ögonskuggsbas, utan jag bländar ut det här med svampen. Och sen återkommer jag vad jag tyckte om svampappliceringen. Nej. Alltså jag märker, kolla toppen här. Nu applicerar jag det på min hud först. Det brukar bli lite skillnad om man plockar upp produkt eller så. Den suger åt sig ganska mycket på produkten då. Jag måste säga det. Och jag tycker också att den är inte hård liksom. Det är inte en dålig svamp. Men jag har testat mycket, mycket bättre svampar för ungefär samma prislapp. Som sagt, Kix Beauty brukar det väl kosta 70 tror jag. Eller 65 kanske till och med. Och Makeup Stores kostar 95. Och Makeup Store har typ alltid 20% eller 3 för 2 eller alltså någonting. Och då blir liksom svampen i samma pris. Och jag kan inte riktigt motivera den här, för den här, den känns inte superbra på ansiktet. Jag måste verkligen säga det. Och jag menar inte det som något negativt. Förlåt, öda mig inte. Ni vet att jag försöker vara positiv, men den här är inte, den är inte dålig. Men och så kommer jag inte riktigt åt överallt. Till och med liksom, ja, nej. I don't like it, I think. Jag är ledsen för det. Men jag gör inte det. Man kan inte gilla allting. Flytande och flytande. Men jag tar min tan, vad heter den? Tantor från Huda Beauty. Och jag kommer gå in direkt med den här foundationpenseln som jag använde nyss. För jag tror att den här kommer bli skitbra till krämkontor. Den här är väldigt, väldigt pigmenterad trots att jag har den i fair. Så jag lägger ut den lite först, så jag slipper gå tillbaka lite sen med färg. Åh, älskar den här. Den här är så bra produkt. Så brukar jag också ha lite på näsan då. Och sen ska jag inte få i hela håret. Sen buffar vi. Jag tror att den här penseln nämligen är perfekt till det här ändamålet. Jag tror att jag har rätt faktiskt. Åh, yes! Alltså jag tror verkligen att det här kan ju vara. Jag är ledsen att jag nu har gett bort alla mina Kix Beauty penslar. Jag hade velat jämföra några, för att jag hade en väldigt liknande pensel. Oj, nu håller jag på att riva spegeln. En väldigt liknande pensel ifrån Kix Beauty som jag tyckte väldigt mycket om. Men som jag då har gett bort nu då, eftersom Kix Beauty inte finns längre. Det är ingen idé för mig att använda de penslarna när jag har så mycket penslar. När jag har bländat ut ungefär så här. Du brukar alltid gå in med svampen för att jag vill använda lite utav foundationen som sitter, eller concealern och så, som sitter kvar i en svamp. Och det är så här jag nästan alltid applicerar. Jag hade kunnat göra klart allting med penseln såklart. Men jag tycker om att gå in med olika steg. Eller alltså, ja, det här är bara sista finishen. Eller vad man ska säga. Tråkigt att jag inte tycker så mycket om svampen, för att jag har hört så otroligt mycket positivt om svampen. Men det kan ju ha varit andra typer av svamper. Jag vet inte om. Jag trodde bara att fler hade en variant av svamp. Och om de har fem, så kanske det är någon av de andra som är mycket, mycket bättre. Som preferens så är de andra från Makeup Store inte alls bra. Det är bara den svarta som är så himla bra. Så, ja. Det där blev ju onekligen skitbra. Jag kommer använda en liten puff nu. Jag har ingen puff ifrån Flair. Jag hoppas att de har släppt den. Jag älskar puffar. Använder puffar varje dag. Jag hoppas verkligen att de har en. För i sådana fall vill jag testa det. Men jag kommer sätta under mina ögon nu. Det behöver ni inte se då, för det har ingenting med Flair att göra. Så fortsätter vi med basen. Nu tänkte jag att vi skulle testa brynpenseln. Den här har jag fått flera frågor om. Och jag fick som sagt, jag har den här bredvid mig. Jag fick som sagt den här även i min kalender då, sorry för spoilers. Och den här tror jag många kommer tycka om. Vi ska se här. Jag borstar upp mina små bryn först. Sedan tror jag, alltså jag tänkte använda min Double Down Brow ifrån Urban Decay då. Det är ju en favorit hos mig. Ni ser att den är väl använd för att fylla i lite luckor. Men först ska jag ta lite bryngelé, och det har ju ingenting med då ska vi se, lilla videon att göra. Jag tar i alla fall bara lite bryngelé först ifrån Benefit. Som sagt, sminket ska vara ganska, eller jag tänkte i alla fall planera för en ganska low key look idag. Så jag borstar bara upp dem lite grann. Vanligtvis använder jag lite mer, vad ska man säga, lite mer brynprodukter. Men jag, det är inte fokus på dagens video hörni.
Men jag är jättetaggad på den här penseln, den ser jättefin ut, den ser väldigt väldigt smal ut. Jag kommer faktiskt ta den ljusare skuggan och bara doppa lite lite grann i den mörkare. För att jag vill inte ha så supermörka hår idag, eller bryn idag. Och sen framförallt, den här har växt till sig lite nu, men jag brukar ha ett hål här som jag är van att fylla i. Och så lite lite på undersidan. Här precis. På den här sidan på brynet. Ibland gör jag också brynet lite lite längre. Men det gör jag framförallt när jag ska göra mer typ cut crease och så. När, gud vilken trevlig pensel. Den här var inte alls dum, jag älskar också spooling. Ja, men jag brukar göra lite längre när jag gör lite mer avancerade ögonlux för att brynet inte ska försvinna. Okej, verkligen en supertrevlig brynpensel. Inga konstigheter, jätterak. Så att den, alltså den är väldigt väldigt smal, så den gör väldigt väldigt tydliga linjer och den gör väldigt mjuka sådana. Det här hörni, kan vara det bästa hittills. Absolut fantastiskt. Älskar brynpensel, det kan jag säga med rak arm. Jag använder så pass mycket penslar, sminkar mig så mycket att jag ofta kan ge mina åsikter ganska snabbt på såna här saker. Och jag bara vet att jag kommer älska de här. Sen kan jag givetvis inte ge er ett test över tid hur de kommer applicera, eller hur de kommer vara efter tvätt, hur de kommer vara efter ett tag med tvätt och så. Men vi får ju hålla oss uppdaterade. Och bästa sättet att göra det är ju givetvis att följa mig på Instagram. Jag gör ofta väldigt mycket stories och pratar väldigt mycket om saker. Så om ni inte vill missa såna saker så är det jättebra att följa mig på Instagram. Vi ska lägga lite mer bas nu i alla fall. Jag kommer använda min Kali Contour palett ifrån Smashbox. Den är väl använd. Det här är 2L3 till och med. Jag älskar det här. Det här är en av mina absoluta favoritpaletter of all time. Perfekt för min hudtyp. Den finns i mörkare variant med. Jag börjar med lite solpuder. Även om jag har lite solpuder så gillar jag värmen i den här. Ska bara förstärka. Åh jävlar, jag använder ju nu då Angled Cheek Brush. Jädrans vad mjuk den är. Och följsam. Oh, jag ska inte lägga så mycket mer i pannan för jag börjar redan bli varm där. Så det kommer bara bli fläckigt och det är inte penslarnas fel. Gud, den här är så himla mjuk hörni. Den här penseln är galet mjuk. Jag går direkt ner på rouget. Som är en ganska neutral, ganska stark rouge. Okej, perfekt som rougepensel. Den är ganska flimsig liksom, den är inte supertät packad. Och den är lite platt nu tror jag för att den har legat i förpackningen. Jag tror att den kommer bli lite fluffigare sen. Men det här är ju också en helt fantastisk pensel att ha. Den här går ju till alla dina puderprodukter. Du skulle ju till och med kunna använda den som highlighterpensel och lägga den på snedden liksom. Om man inte vill ha så mycket penslar. I like it a lot. Jag kommer kanske lägga lite mer pannan sen, men just nu så bara rinner det för att jag är svettig AF. Fantastiskt hittills. Det här är... Den här och brynpenseln är nog bäst hittills, tror jag. De här kommer jag använda galet mycket. Men nu kommer vi det som jag har lagt alla mina hopes på. Den här känns ju helt fantastiskt. Det här är Precision Highlighter Pencil Brush, förlåt. Och jag är löjligt taggad. Framme har jag Hyper Real Glow ifrån MAC. Jag blandar ihop de här två. Oj, oj, vad mycket highlighter. Säger jag att ta lite till. Jag ska blanda ut den andra sidan. Jag ska bara... Oj, oj, oj. Okej, ding, ding, ding. We have a winner, honey. Perfekt. Perfekt. Highlighterpensel. Den är liten nog att den highlightar det jag ska. Den är följsam och jättemjuk. Plockar upp produkt jättefint. I think I'm in love. Jag tror inte att den här var så dyr. Jag måste dubbelkolla. Jag tror inte att den var det. Och då kanske det här blir den absolut nya vinnaren, hörni. Oh, I'm so happy. Ni vet ju vad jag tycker om highlighters, hörni. Det är ju min favoritsysselsättning i hela världen. Jävlar fin. Så jädrans fin highlighterpenseln. Oj, oj. Jag tror återigen att den är lite platt nu. Jag tror att den kommer liksom att mjuka till sig lite grann. Då kommer den att bli alldeles perfekt. Shit. Nu slängde jag brynpenseln nästan, oh, men jag tog den. Oh. Jag ska göra någonting litet på ögonen i alla fall, trots att jag har vagelgrejen. Men först, vet jag inte varför jag gjorde så. Först ska jag skaka min absoluta favorit. Det här är ju Max Fix Plus, ja, vad heter den? Magic Radiance, den här använder jag så mycket. Mm. Och I absolutely love it. Alltså det måste ju vara den bästa fixplussen som de någonsin har släppts, hörni.
Jag tänkte att jag skulle ta min contourpaletten, eller den här Kali Contour, och göra en lite sotad eyeliner eller liknande, så inte så noga liksom. Och då kommer jag använda brynpenseln igen, och sen så kommer jag använda i alla fall några av de här, kanske allihopa, bara för att typ att testa ut dem lite. Och jag kommer börja med att ta den bruna som jag har då som bronzer och blanda in lite utav contouren då, och lägga längst med min fransrad. Åh, det ramlar ner lite på en gång. Be careful girl. Jag är ju van att göra min ögonskugga innan. Den här funkar alldeles utmärkt till det här. Jag ska bara göra ett jättemjukt eyeliner moment, tänkte jag. Och som ni ser går jag fram och tillbaka så att det direkt bländar lite. Eftersom jag ska hålla det så pass ljust, så vill jag ju givetvis inte packa på den för mycket. Fungerar alldeles utmärkt som en eyelinerpensel. Vi går in med en lite större pensel då. Det här är Detailed Blending Brush 304 och går in bara lite med den bruna. Och sen sotar vi den lite uppåt. Jag försöker ju hålla den rak ner till då på den här eyeliner, så att det verkligen syns att det är en eyeliner. Och inte bara jag som har slunt. Åh, älskar den här penseln. Att inte bara jag som har slintit med ögonstugan. Oh, den här kommer bli en ny favorit hos mig. Shit, jag trodde inte det i början av videon. Supermjuk, perfekt storlek för att göra lite mer detaljbländande. Oj, oj, oj hörni. Ni ser att jag tar lite i taget bara och bländar den här lite uppåt. Åh, det här kommer bli jättebra. Jag vill bara ha ett litet soft moment. Det är så galet varmt här inne. Vem beställde sommar igen? Snälla rara, nu är det faktiskt snart oktober. Men jag måste testa den stora blending brushen. För det första ska jag bara göra lite så här. Alltså den här känns som att det skulle kunna vara den perfekta blending brushen. Det här är alltså Tapered Blending Brush 301. Perfekt typ av pensel. Om ni har följt mig tidigare så vet ni att jag älskar Sigma E40 bland annat, den är så här stor och fluffig. Inte riktigt lika taper dock, den är mer rundad. Men jag älskar det här. Sen kommer jag ta samma färg igen, jag gör inga fuffens idag. Och sen så kommer jag bara gå över hela kanten här. Åh jävlar vad mjuk den är. Och som sagt, jag håller mig borta ifrån yttre delen här borta då. I love it hörni. Jag tar också den här mellanstorleken då som är Eyeshader Brush. Inte för att jag behöver alla dessa penslar till detta, utan för att jag vill testa ut dem lite. Men det känns väldigt bra hittills. Det här är deras 305. Lite utav den bruna bara. Och så kommer jag lägga den precis här under ögat. Och jag håller mig på ungefär yttre halvan bara för att det ska hålla det här lite mer kattiga effekten. Ni vet att det drar ut ögat. Som en sotad liner. Shit vilka fina penslar. Jag springer och tar på mig bara ett läppglans och lite lösögonfransar kanske jag ska dra till med. Eller kanske inte borde det, men jag gör det ändå. Och sen så får vi prata lite om alla penslar ihop. Okej, så låt oss bara då gå igenom dem lite snabbt. Alltså svampen, den är inte dålig. Har ni inget annat val? Absolut. Men jag tycker att det finns bättre svampar. Jag ska se fram emot hur den är när den har blivit tvättad och så. Så jag får uppdatera er om det. Penslarna överlag jättefina. Jag gillar formerna på en del saker bättre. Vinnarna är verkligen den snedskurda fluffiga. Snacka om att kunna mjuka upp alla typer av rouge, highlighter, bronzer etc. Älskar highlighterpenseln. Älskar blending brushen. Men jag tror att de här två kommer bli superfavoriter. Brynpenseln och den här lilla detailed blending. De andra är absolut inget fel på. Jag tror bara att det är de som kommer ta min uppmärksamhet allra först. Så jättetrevliga penslar verkligen. Jag tycker att flera har gjort ett jättebra jobb. Så att det får man ju verkligen säga om de här penslarna. Vill jag att jag testar fler så sänd bara till, så kan jag testa dem i en smink, testa nytt sminkvideo eller så. Jag hoppas att ni har fått upp den här i någon sån här rimlig tid medan ni fortfarande är intresserade. Men verkligen superroligt med ett bra och hållbart budgetalternativ på penslar. Superkul! Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att ni jättegärna får prenumerera om ni inte redan gör det. Jag gör ju skönhetsrelaterat content i stort sett bara här på min kanal. Och just nu så öppnar jag ju extrema mängder adventskalendrar som jag absolut inte får missa. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hej då!